Hur mår du? Det är... Jag klarar mig. Tack. Hur mår du själv? Jag kan inte gråta. Jag vet att jag är boende, men jag kan bara inte. Jag känner mig helt tom. Gör inte det då. Gråt inte. Jag är ändå trött på att gråta. Gör som Andreas skulle gjort. Ah! Fan, grannarna kommer ju titta. Men de kollar väl alltid. Kom igen. Kom igen nu då. Jag gillar alltid att vara ute innan. I naturen. Det trodde jag inte. Vad trodde du jag var för person? Det var inte så jag menar. Det gör inget. Jag hade inte heller trott det. Tänkte mig lejontämjare. Hon är så sköterska egentligen. Förlåt. Blev du överraskad, va? Ja, det kan jag inte räcka till. Hej, pappa. Jag har ringt runt bland alla kommuner inom 10 mils avstånd för att ta reda på var du bor. Du har ju inte ens en telefon. För fan! God dag. Redaktören är strax tillbaka. Vill du sitta ner och vänta lite? Silverbestick. Inte gärna, Olivia. Jag vill gärna ha mina silverbestick med mig. Jag har inte dina silverbestick. Släpp mig. Släpp! Skäms på dig, Reynolds. Nu går du. Ut ur mitt liv. Släpp mig. Släpp.